Så, pusha nu. Så är jag som är död, men då? Jo, men det är okej då. Han är ett spöke med 348 där, men jag gillar den. Du hade ett spöke, ja. Spöket är utopiskt, men det gör ingenting. Mycket HP är på livliga tankar. Nej, det gör du nog inte. Tankar gör jag inte. Har ni honom? Gör ni? Ja! Nej! Det där är inte bra, inte vi tog. Backa nu, backa nu. Vadå backa nu? Det är en kvar. Okej, det var ingenting. Jag trodde de hade kommit tillbaka till liv, men hade de inte. Jag håller koll på klockan. Civil är tillbaka om 6 sekunder. 5, 4, 3, 2, 7, 1. Farlig. Nu måste vi backa. Jag har ingen lust på att vara längre. Nu kan vi ta bär. Vi här borde kunna ta bär förut förstås. Men de måste deffa nu. Nej. Kan du tanka? Vem då? Jag? Jag har inte alls deffa. Vi har pushat en lane. Det är Ash som pushar. Ta henne nu. Om något så måste ni få henne nu. De har ordet här. Aj. Holy. Bra. Next. Oh fuck. Kan du stunna? Så överlever du. Kan du inte stunna så dör du. Jag överlev. Jag stunnade och jag dog ändå. Ja. 39-44. Alltså vad har mina. Oj. Intressant. Intressant. Ta den bara om igen. Vad har jag? Jag har 8. Ja, fan, det gick åt helvete bara. Ja, ta den bara om igen. Ja. Hade de bara? Han var bara nu. Han är som att pusha en lane själv nu. Han backdoorar en lane. Ja. Han har så himla mycket HP och armor och allt. Varför har hon inte skaffat madreds? För att det bara de två med HP. Vilka är det som ger oss problem varje teamfight? Sivir och Ryze. Fel. Det är Alistar. Det är på alla tre. Nästan bara Alistar. Varför går vi på honom för? Alltså seriöst, jag kommer, jag såg jag dog. Bokstavligt talat i den ordningen. Så. Om ni tar honom nu så pushar ni sånt som fan. Nej, nice. Vi ska pusha igenom här eller ska vi deffa? Pusha rätt igen och in. Ja, det låter som en bra idé. Det är typ det. Ash håller på där nere, men hon kommer inte. Ash försöker base race oss. Ja, alltså de är tillbaka om 50 sekunder. Där är vår enda chans nu. Det är det inte, men... Alltså om ni dör så här var det här vår enda chans. Men nu är Ash uppe topp. Uppe tillbaka här. Slå på tornet. Ja, slå på tornet. Bara tornet. Skit i resten. Slå på tornet bara. Slå på tornet. Skit i mig. Nej, Jon, slå på tornet. Slå på tornet. Slå på växeln. Låt. Oh, det var riktigt nära. Oh. Hoppas ni njöt av en riktigt spännande match. Så hörs vi av. Tack och hej.